Jag har ringt till kulturdepartementet också, för de borde ju veta om ett annat. De borde ju ha ringt till socialdepartementet och frågat dem. För det här gäller ju deras gubbar, kulturdepartementet. Mm. Det är de som har hand om mig till exempel. Mm. Mm. Och de vet ju inte. Och, nej. Nej. Och så ringde jag till länsstyrelsen. De hänvisade till FOM. Men jag ringde till FOM förra veckan. De hänvisade till regeringen. Och regeringen hänvisade till FOM. Och då ringde jag till FOM och sa att jag blev hänvisad tillbaka till er. Då hänvisade de mig till länsstyrelsen. Som hänvisade mig till kommunen som jag ringde idag. Och då har jag ringt tre olika till kommunen idag. Två eller tre. Två var det. Och de men vad är liksom egentligen svaret som du vill... Vad är frågan som du vill ha svar på? Ja, en fråga, det är ju... Det är en ganska enkel fråga. Det är den här, vad är det för logik man har gått efter när man har bestämt att det bara får vara åtta personer när någon spelar på scenen? Och sen, om det nu är så att det är åtta personer som var på en scen, är det oannonserat eller annonserat? För förut var nämligen trubadurundantaget att om man annonserade om att det stod en trubadur där inne och spela, då fick man bara vara åtta personer i lokalen. Men om man inte annonserade utan han bara satt sig och spelade, då gällde inte det alls. Och sen om man har privat grej eller egen mark eller sånt där, då gäller inte någonting heller egentligen. Utan då kan man ha en egen konsert på en tomt med 500 personer som kryper omkring på varandra. Mm. Och det är ingen som bryr sig om det. Nej, det har ju att göra med att man hänvisar till allmänna sammankomster och offentliga tillställningar. Ja. Och är man hemma hos någon så är inte det... Ja. Som oftast i vart fall en allmän sammankomst. Det är då måste man ju bjuda in allmänheten till den här. Men då tänker jag så den där festen man har hemma då. Vet viruset om, alltså det här är ju taskigt igen att fråga dig, för kan ju inte du veta. Men bara en känsla sådär. Vet viruset om att hemma så ska man inte gå på folk då? Om det nu är så. Ja, nej det vet jag naturligtvis inte. Och det här med efter åtta. Är viruset inställt? Kan viruset klockan till exempel? Vet vi ju så att klockan åtta då, jäklar, då kommer vi farande då. För att alla de här förordningarna som är, det känns lite grann som att många bestämmer lite var. Och sen slår man ihop det till någonting som blir en riktig sallad av lagar. Liksom. Lagsallad kan man säga. Och sen är det ingen som vet helheten, för att alla har ju varit med och bestämt sin lilla grej och tyckt någonting. Och så blir det så här, du vet, tänk dig själv att du har en refug framför dig. Och din gubbe säger sen kör på höger sida och du bestämmer när jag kör på vänster sida, men sen kommer du på nej, vi enas. Vi kör rakt fram istället. Och då kör man ju rakt in i refugen. Man måste ju